Hammarby, men det är svart AIK som börjar bäst. Ola Andersson på mittfältet drar igång maskineriet. Pascal Simpson hakar på. Dick Lidman finns på kanten. Ser upp noga och spelar in till Marco Ciardi som kommer stormande. Vilken fullträff på volley Ciardi får. 1-0 för AIK. Över 15 000 åskådare förresten på Råsunda. Detta i 10:e minuten. Hörna i 25:e och 2-0 frågetecken. Nej, domaren Nilsson från Emmaboda dömer bort detta Johan Mjällbys nickmål. Knappast någon kan förstå varför. Första halvlek helt till AIK med bara 1-0. Till andra halvlek kommer Hammarby ut som ett nytt lag. En av de nyinsatta är Magnus Levert som testar Magnus Hedman allvarligt. 12 minuter efter paus detta. Likaså nyinsatte Leif Strand nummer 6 spelar till Peter Berggren som avancerar. Och avancerar. Och avancerar. Och skjuter. 1-1. Det var mycket Hammarby nu. Och det är bara tur för AIK att exempelvis Mikael Hellströms nick där, skarpa nick, tar i ribba ut från 5 minuter från slutet. Sekunder senare briserar dock en bomb. Det är Pascal Simpson som fyrar av kanonen. Duktige Per Fahlström halvklarar, sen är det bara för Dick Lidman att raka in segermålet 2-1 för AIK. Ett grymt öde för Hammarby efter den strålande andra halvleken. Ändå inte ologiskt eftersom AIK borde avgjort på sin start.